Jag heter Peter Ros. Jag jobbar som sjuksköterska på Stenhagens vård- och omsorgsboende sedan i januari. Och innan dess jobbade jag med covid-19-patienter och på boende med covid-19-smittade. Jag har sett ett antal covid-19-patienter hur de har gått bort under mina händer när jag har jobbat. Maktlös jag har varit. Jag har sett unga idrottsmän som knappt klarar av att gå en korridor. Blir andfådda efter 30 meter, kraschar och behöver syrgas efter att de har haft covid. Jag har sett folk som kommer in med den här andnöden innan de hamnar i respirator. Hur vi får slita för att hålla andningen uppe innan vi tubar dem. Jag har kollegor som har drabbats av covid-19. Jag har en kollega framförallt som hamnade i respirator på IVA och låg länge. Hon är fortfarande sjukskriven efter 6 månader. Jag har en kollega som gick bort i covid. Hon hann aldrig in och hamnade i respirator. Jag har sett de gamla och sköra på boenden dö. Och de dör. Det är en väldigt elak död. Det är väldigt jobbigt för dem eftersom det drabbar andningsorganen. Och vi har inte så mycket hjälpmedel att göra annat än att försöka få dem lugna. Jag har sett äldre, vitala kvinnor och män i 70-80-årsåldern som aldrig har varit sjuka tidigare, som kraschar och dör. Jag har sett dem efter, de har legat månader på sjukhus, kommer ut i rullstolar med hål i halsen och har blivit matade via en slang i näsan och knappt kan äta när de kommer ut från sjukhuset. Jag skulle vilja träffa min pappa som är riskpatient, han har cancer. Så jag skulle vilja kunna träffa honom utan att behöva hålla avstånd, åka hem till honom, gå in till honom och ha lite samkväm med min pappa. Jag skulle vilja kunna jobba här på boendet utan att känna att jag riskerar att smitta ner de boende, utan att jag riskerar att själv hamna smittad i en säng, kanske rent av på IVA. Och jag är helt övertygad om att vaccinet kommer att hjälpa oss så att vi slipper ha den här situationen så länge till. Därför har jag valt att vaccinera mig och jag hoppas att ni också gör det. Det var väl vad jag hade att säga den här gången.